Jag tror jag fick en passning ut på kanten. Sen bara avancerade jag med boll, kände de tog inte den och de bara föll. Och sen så placerade den i bortre. Vad tycker du annars om prestationen i matchen? Jag tycker att det var en förbättring sen Landskrona-matchen. Stämmer det med dig? Vi gör en riktigt bra första halvlek. Vi borde göra mer än ett mål. Sen de får in frisparken där som är riktigt dåligt. Men vi har en bra första halvlek. Vi kunde lätt med 2-3-0 tycker jag. Det sämre i andra tar över lite. Vi kommer inte riktigt upp, får inte fast bollen lite och blir lite trötta ben och så. Vad tycker du om din egen insats? Jag tycker jag är en bra första halvlek, lite sämre i andra. Men jag ska aldrig vara nöjd, vi förlorar ju. Så. Men ja, bara köra och ta ner taget. Om du jämför med första träningsmatchen här för någon månad sedan, tycker du att ni är mer samspelta nu? Det är ju väldigt många nya in i laget. Tycker du att det har hänt något på den här? Jag tycker att vi har fått ett bättre anfallsspel jämfört med de första matcherna. Jag hade mer boll idag också i första halvlek fast de... Det är Trelleborg spelare, men de kommer inte riktigt till de farliga med chanserna. Så jag tycker det blir bättre här, absolut.